Nummer 5, sådana resonemangfråga då. Betyder det samma sak att säga linjen har k-värdet 0 som att säga linjen saknar k-värde? Förklara. Nej, svaret är nej. När k-värdet är 0, det betyder att den varken går upp eller ner, alltså det är plan. Samma sak att ni går på golvet hemma hos er. Det är ingen upp och ner på den. Förutom när ni ska gå upp i andra våningen om ni har tvåvåningshus. Men självaste är samma plan som ni går, hoppas jag, att ert hus har plan golv. Alltså, den lutar inte sig. Däremot linjer saknar k-värde. Det är en linje istället blir 90 grader mot x-axeln. Alltså det är så pass stor att det går inte att definiera. Det är det skillnaden. Det är linjen har k-värdet 0, betyder linjen är vågrätt eller horisontell heter den. Och en linje som saknar k-värde är vertikal eller lodrätt heter den.